Det är lördagen den 6 juni år 2015. Vi är över norra Stockholm från Sollentuna kommunalhus. Klockan är strax efter 14.00 lördag eftermiddag. Sveriges nationaldag, men himlen är mulen idag. Vad tråkigt, igår var det helt suveränt väder. Oj, där kommer ett snabbt då. Arlanda Express som susar förbi. Vi kikar här norrut. Där borta ser vi det här tåget. Arlanda Express susar vidare till Arlanda. Antennan framför mig, det är för mobilt bredband. Det som kallas MMTNet förut, och den heter Net1.net tror jag det är. Lite antenner på taket, mobiltelefoni. Telias. Antenner för mobiltelefoni. De här pinnarna som sticker upp, det var, jo, det är till för SJ. Ena används inte just nu, säger jag. Där borta har vi till Tele2, någon liten fackföreningsmast där med någonting vad den. Oj, det bara regnar här. Här är den till det. Sollentuna närradio. Där borta rakt fram har vi de tre skraporna här i Kista, i mitten Kista Science Tower. Kanske kan bli en hyfsad sändarplatsering. Där borta har vi skorstenen till Dagens Nyheters cykelby. Nedanför har vi den här glasbyggnaden. Det är Antalya tingsrätt och sen har vi en fängelse där. Så jag tror det finns den här byggnaden bredvid. Där man får sitta och skaka galler. Malmvägen rakt fram här. Där borta har vi, bortom det så har vi ju hus och jakalla. Nedanför finns sådant som centrum. Och nu ska jag gå ner här. För det börjar regna. Kul att de har gjort den här trappan här faktiskt. Så. Så här. Ja, här blåser det inte i alla fall. En bra trappa. Och där har vi... Här uppe har vi antennen, det är till 94,6 Sollentuna närradio. Och den här antennen bredvid, det är den gamla antennen som användes för jättemånga år sedan. Som inte Teracom har tagit ner någon anledning. Här inne har vi lite rack. Jag ska ta en bild där, en vy här. Noink. Just det, jag var här idag för att kolla programmera sändningsschemat. Där är klockorna. 13.46. Det visar sig att klockorna, eller det var redan rätt programmerat som jag hade gjort den när jag var här fredag morgon den 29. Så jag hade missuppfattat någonting. Nej förresten, det var ja just det stämmer. Fredag morgon den 29 var jag här. Så jag hade inte behövt komma hit idag. Men nu när jag är här så filmar jag lite grann. Här är vi slutsteget. BW Broadcast PO600. Just nu är det... Det är ingen sändning som pågår. Därför har vi en Blues 30 NV Exciter. Under har vi ljudprocessor, fembands BW Broadcast DSPX FM. Nedanför har vi adressen koder.
Och precis under har vi en studieväxel. Just nu är det bara en studie som är igång. Det var flera studier som man kan lägga med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Just det. Hela 7 studier som har varit en gång till. Nu går det ner här till studion. En studio här nedanför här. 5 trappor ner. Radio Ava studion. Det gamla slutsteget till Alenos SF 250. Som inte används längre. Lite utrustning, datorer och sånt där som inte används heller. Ja, det var ju närhållens utrustning här. Ja. Här bredvid har vi ja, för mobilbredband. Flash ut här. Takutrymme. Nu står vi alltså på våningsplan 13. Så bakom denna vägg här. Så det rakt ner så är det, ja, 13 våningsplan rakt ner också, mot gatan, bussterminalen. Vad står det här? Det var det här jag fick av... Just det. Finns väl ingenting mer att säga än att nu är det dags att röra på sig. Och... nu får faktiskt sommaren faktiskt komma snart. Inspelat av Gagarin i Sollentuna kommunalhus lördagen den 6 juni år 2015. Klart slut.